double scooter check at hangaren. Yes. Okej. Okay. Ska vi börja? Sia, vad börjar vi med? Vi börjar uppe då. Ettik grips, riktigt nice. Lite beige. Samma barns ettik. Sigel. Hur efter en tag? Kapade. Blåa. Och kapade. Root barns. Något barret, Apex bullbar, svart, riktigt majs. Vill du byta? Extremt skönt. Plant reaperbar, svart. Är det kapat något på bredden eller längden? Kapat på bredden och längden. Mm-hmm. Ett blandsticke. Bland. Drone SES, neokrom, riktigt majs. Precis nyköpt, men typ en vecka gammalt. Det är nice. Tilt, SES, McDonald's stickers. Nej. Sen har vi Tilt SES, lila, snurrar riktigt jäkla nice. Och det här då, vad är det för specialare? Det är ett, jag tror det är District här nere och sen Tilt här uppe. Och en Titan Top Cap och Apex och något hemmagjort här. Nej, det är en... Ja, det är en spacer. Headset spacer. Ja, headset spacer där. Och däck? Däck har jag MFX. Svart. Riktigt nice. Precis min längd och allting och bredd. Sjukt skönt. Ettik Pandemonium. Kapat till 48. Riktigt skönt. Fork. Lucky Clover Fork. Eller vad heter det? Nej. Nej, vad heter det? SMX. SMX Fork. Lucky. Riktigt skönt. Snygg dessutom, cool. Ja, snygg är den också. Urban Art. Jag vet inte vad den heter, men... Kompressor kanske? Ja, kompressor. Skön. Ja. Mafia neokromhjul. Riktigt sköna. Så nu är det riktigt fint, tycker jag. Samma bak här. Nu är det som Satan! Yes! River Matt McKean. Matt McKean. We just love Mr. McKean. Mjuka och sköna. Ja, det är de. Och tishan, vad har du på dig för tishan? Hela grupp. Hela. KBB är tjocktröja. Woo, woo, woo! Kepa. Up front. Hjälm. Dakota signatur här. Swing. KBB grip tip. KBB gripper. Yes. Scooter check. Drop test, ja. Det måste ja, vi göra. Ja. Börja med det då. Tyst som döden. Jag fick bak i glassen. Aj. Tja. Jag kommer in i Köping, så nu vill jag se spåren. Åh, han har mitt däck också. En applåd för den.